Ja, men det här är, vi har ingen högskoleutbildning för det här, utan du, glasen sköljer du där, sen besticken du sätter in dem i diskmaskinen och brickorna ska bort här, och det som är i den här där nere, det gallret där, det kan ni äta. Det här? Ja. För ingen annan mat. Kan vi inte få äta det som ungarna äter? Året är 2010 och inget är så hett som mat. Aldrig har den äkta råvaran, den genuina matlagningen och den hemlagade maten värderats högre. Nej, inte sedan svältens dagar har svensken pratat om mat, känt för mat och tänkt på mat så mycket som nu. Fast laga mat, det är det ingen som har tid med. Något är brunt i matens Sverige. Och så nu torkar alla sig kring munnen. Så. Ja. Servett. Hej Sverige! Hjärtligt hey. Välkomna till Landet Brunsås. Idag befinner vi oss i skolbespisningen på Annerstaskolan i Huddinge, strax utanför Stockholm. Och idag ska vi prata om att äta med familjen. Men och man kan titta på det även om man inte brukar äta med familjen. Vi tänker att det, antingen så är man en sån som har barn och då tittar man, eller också har man inte barn. För vi kommer också ta upp varför folk som har familj, varför de blir så klagiga och tråkiga och varför de är så hopplösa att försöka äta med. Alltså man kan titta även om man hatar barn. Ja. Alltså. Ja. Säg, vore det inte trevligare om middagarna i svenska barnfamiljer var lite mer som i Italien? Ni vet, stimmiga och matglada, med mormor vid kastrullen av barn som äter sina grönsaker. Stämmer den bilden förresten? Eller har italienarna precis samma problem som vi? Med tid som inte räcker till för matlagning. Och barn som ändå bara äter korven och köttbullarna som vi tvingas steka upp vid sidan av vuxenmaten. Har svenska barnfamiljer extra svårt att få måltiden att fungera? Varför ger vi upp och låter barnen bestämma? Och hur skulle vi vilja ha det istället? Sitt rätt upp och ät så att du blir stark. Ett problem som många småbarnsföräldrar håller på med, det är det här med att de lagar många maträtter varje gång det är mat. Alltså, Schyffert gör ju det. Det här är ju liksom ett gränsdragarproblem och det blir ju aldrig tydligare än när man alla är hungriga, det är lågt blodsocker. För jag står ibland och gör fyra maträtter, en vegetarisk till min fru, jag vill ha oxfilé och sen vill en unge ha makaroner och en annan vill ha någon grej från igår. Så här, då kan jag stå och göra det. Och det jag gör också att jag suddar ut mig själv, alltså som förälder. Jag måste också sätta gränser. Du är ju ingen restaurang. Min idé om en lyckad måltid, det är ju när mitt barn som aldrig äter någon gång emellanåt äter någonting. För det mesta så äter han inte och säger istället att maten är äcklig. Och jag tar då oerhört illa vid mig eftersom på något sätt är ju min matlagning, det är ett förkroppsligande av mig själv. Så när han säger att min mat är äcklig så är ju jag då lite äcklig. Man vill ju säga någon slags nazistisk linje där man säger att det blir en maträtt. Men då tänker man ju på att Hitler var ju vegetarian själv, så det måste ju ha varit minst två. Men samtidigt så kan jag känna så här, det här är fel, vi är på väg mot... Det är det här som gör att samhället har ballat ur, att vi lagar så många maträtter till barnen. Det är så få maträtter som jag kan servera hemma och det som alla äter av. Så då har jag hört om ett experiment som är hur man kan få ungar att börja äta ny mat. Då var det så att om man ger ett barn en ny maträtt så tar det 14 gånger för barnet att vänja sig vid den här maträtten. Och vi ska göra det experimentet här med min sexåring. Dino heter han. Så då har jag lever här. Jag äter lever inte så jätteofta själv. Men det är mer att jag vill ha den här känslan av att det är jag som bestämmer. Ska jag ta kommandot lite över maten hemma? Så att det inte är som att man lever liksom som någon slags slavkock åt någon galen kung som bara vill ha pannkaka hela tiden. Man kan säga att det här levergrejen är lite pappa slår tillbaka. Dino! Ja? Kom då! Varsågod och sitt. Du ska äta lever 14 gånger. Vad är det vi tror ska hända då? Då kanske man börjar gilla det. Det är liksom som kroppen har och renar blodet med. Jag vet. Men vill du ha lingonsylt till eller? För det brukar man ha. Varsågod.
14 gånger. Men nu är det 13. Precis, nu är bara 13 gånger kvar. Precis, bra, smart tänkt. Och när, vi tänker ju att när experimentet är klart, då är målet att Dino ska äta en hel lever. Liksom, det blir det han äter den dagen, lever. Inte hela dagen, men den måltiden. Så då kommer ni få se fortsättningen nu här. Ett exempel på matens starka laddning och betydelse för oss människor är hur vi minns mat som vi har ätit och måltider som vi har ätit. Man kan till exempel tänka på sin första skolgång. Man kommer förmodligen inte ihåg särskilt mycket av själva undervisningen. Men du kan minnas skolmåltider, maträtter som du inte tyckte om och de du tyckte om. Helt enkelt därför att mat skapar så oerhört starka minnen för oss. Ett annat exempel är att du kan minnas långt tillbaka i tiden. Låt oss säga att du är 80-90 år. Så kan du faktiskt minnas måltider som ägde rum för 85 år sedan. Just på grund av att de är så starkt laddade med känslor. Så maten är verkligen ett av våra starkaste uttryck som vi gör som människor. Alltså min erfarenhet av svenska familjen när jag växte upp, det är att man äter när man kommer hem var och en. Och jag tror att man försöker samlas och äta tillsammans. Men inte som vi har gjort i Egypten, då är det annorlunda. Där är det viktigt att du kommer hem och äter. Familjen måltid i Etiopien, det är hela familjen samlar och äter tillsammans. Jobbet är kvar på jobbet. Man fortsätter inte att tänka på de sakerna för att det är kvalitetstid för familjen. Här är det mer så här, har du gjort det? Bra. Okej, då är maten klar. Så. Det är svenskt. Det finns en film som heter Saturday Night Fever. I början på den så går John Travolta hem till sin familj. Han jobbar på någon affär vad det är, och så sitter de och käkar middag. Mm. Och det är så levande. Det är precis så där. Det bara ångar om pastan och det är rödvin och de sitter och slåss och slänger mat på varandra. Och det, så tänker man så där. Det är den perfekta familjemåltiden. Alltså, den italienska familjemåltiden måste ändå vara liksom, så man vill ha det. Vi har importerat den här bilden, inte från Italien utan från en amerikansk Hollywoodfilm. Och varför den slår an en sträng hos oss på detta sätt, det är ju för att den påminner oss om vi levde faktiskt åt så här roligt för ett antal generationer sedan. Jag träffade en bokförläggare en gång som sa så här: bara du har en bild på Toscana på omslaget så kan du sälja hur många exemplar som helst. Vi svenskar är som tokiga i allt som kommer från Italien. Det är pasta förstås och sen är det så här pecorino och i vilken närbutik som helst kan man köpa salame Milano, charcuterie del Canti med någon bild på någon italiensk vingård, mozzarella med italienska flaggan på. Och det här är liksom, det är det mysigaste vi svenskar vet. Alltså mat från Italien. Och varför är vi så besatta av det här? Jag vet inte, men jag tror så här att en anledning skulle kunna vara att vi svenskar är ganska osäkra på vår egen matkultur. Är det här bra eller är det dåligt? Och det problemet har inte italienarna. Toskanarna är helt övertygade om att allt som har med bra mat att göra kommer från Italien. Det är liksom matkulturens vagga. Inte för att det spelar någon roll, för en italienare skulle ju aldrig göra något så dumt som att prova mat från ett annat land. Är det från Italien så älskar vi det. Det går medresor med 40-talister som åker buss till Toscana. Det är Lady och Lufsen på julafton. Det är Paolo Roberto och hans fastrar. Det är solens mat. Det går nästan inte att slå på tvn idag utan att få se någon gubbe som fyller kör runt Gardasjön och intervjuar någon italiensk tant. Och hon berättar att den här pecorinon, den är lagad på farmors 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 recept. Och det hela, det är så genuint och mysigt så vi svenskar nästan bara skiter på oss. Men jag vill bara säga det att jag har varit i Italien. Och ska du intervjua den där tanten så berätta gärna då också att den där ostkärringen, hon är rasist. Alltså på riktigt. Hon hatar invandrare. Hon hejar på när ungdomarna i byn slänger gatsten på nordafrikanska lantarbetare. Hon och hennes kyrkgrupp tycker att tjejer som kan läsa och skriva ska brinna i helvetet. Helt kort, det är alltså en taliban-fascist som har gjort den här osten. Glöm inte det nästa gång det går och handlar.
problemet med det här bara är att det är så jävla gott. Det är ju en fantastisk matkultur. Så man slits lite där emellan. Stark matkultur hänger ofta samman med stark familjekultur. Ja, men det där tänker jag så här. Att när man säger så att det är så mysigt att farmor och mormor och sånt bor hemma. Det man säger också då att det är ju praktiskt med en husa, för det får man ju automatiskt. Alltså det är lättare att laga mat om man har någon annan som tar hand om ungarna. Eller vice versa liksom. Absolut, du får kalla det vad du vill. Men det var ändå så att vi hade familjekultur och levde med ett sorts storfamiljssystem fram till industrialiseringen i slutet av 1800-talet. Det som skiljer oss från andra starka matkulturer som Belgien, Iran, Frankrike, Italien och så vidare, det är att de behöll sin familjekultur genom industrialisationen, vilket vi inte gjorde eftersom vi satsade på individualism och kärnfamiljen. Men vi ser så här, om kvinnor blir frigjorda, ja, då blir det klimat. Nej. Men Erik, jag trodde att det var så. Är det inte så? Nej, det är inte så. Om man släpper sin familjekultur, då blir det lite svårt att hinna med matlagningen. Ja. Varför ser det så himla trevligt ut när stora italienska familjer äter allihopa tillsammans? Därför att det är trevligt. De kommer allihopa till en samling och det är ett jädra babblande och snackande och de håller ihop. De har ett helt annat generationstänkande än vad vi har. Det är framsidan. Baksidan är att 38-åriga medelålders män bor hemma hos sina mammor fortfarande. Jag tror att den bilden är attraktiv för oss därför att vi har fått offra den. Man kan inte bygga om ett samhälle väldigt snabbt som vi gjorde i Sverige under 1900-talet utan att man skapar stora vallgravar mellan generationerna. De flesta bor inte i samma stad som mor- och farföräldrar. Det här är något som kan bara hända kanske någon gång om året eller något sånt där. Och då blir det väldigt attraktivt och svåruppnåeligt helt enkelt. Hej, fan. Nu kommer de från granngården. Oh, ragazzi, ragazzi! Kom, kom. Det var den italienska studenten som vi hittade här precis på vår gård 1492. Ciao, ciao. Kommer va bene? Tutto bene. Tutto bene. Do you live with your mother and father? In Avellino. In Avellino? Quanto tempo... vad kan flytta heta? Move, do you know move to go to Rome? Become movie stars? Det är så svårt. Men alltså, så här. Generazioni. Generazioni. Still with tua madre. Ma, yes. Ska du bo hos din morsa nu? Yes. Han tänker bo hemma. Han tänker bo hemma. Viva l'Italia. Vi tänker oss ofta familjemåltiden historiskt sett som en samling med alla i storfamiljen, föräldrar och barn och sådant. Men under 1800-talet så börjar det bli så att bonden och hans fru äter ibland för sig själva, antingen vid en annan tidpunkt eller i ett annat rum. Och det är just för att markera då en statusskillnad mellan bonden och hans fru och resten av familjen. Vanligt var också då att barnen åt just med drängar och pigor och inte alltid med föräldrarna. På 1970-talet får de nya idéerna om en friare barnuppfostran sitt genombrott i Sverige. Idag är det barnen som bestämmer när och vad man ska äta och föräldrarna som får anpassa sig och skäms för att maten inte är tillräckligt hemlagad och näringsrik. Om man har fått förmånen att titta in i barnfamiljernas egna kök, då är en ganska vanlig syn att man får se fyra olika kastruller som kokar på spisen samtidigt. Därför att det är en då som vill ha ris till middagen och den andra vill ha snabbmakaroner eller sådär. Och då får man fylla ut spisen så att säga för att alla ska få sina behov tillgodosedda. Det speglar lite grann den förändringen som vi har i våra värderingar av hur barnuppfostran ska gå till så att säga. När jag växte upp så var det mycket mer att ät all mat som finns på bordet och tänk på barnen i Afrika och alltihopa det där då. Men alltså nu så handlar det mycket mer om att barnen faktiskt ska få i sig den här maten och ja, bli mätta helt enkelt så att man kan börja med kvällen och ha en trevlig stund tillsammans. Lagar du mycket mat som barnen gillar? Ja, det blir ofta så. Vad gillar barn? Det de känner igen, det de ätit förut, tyvärr. Betyder det att hela familjen äter det som ni inte känner alltid. Ibland så står vi emot och gör våra lite nya val och testar lite nytt. Men inte varje dag kan man inte ha den diskussionen. Nej, jag förstår.
Men hur gör man för att få det här livspusslet med arbete, barn och middag att gå ihop? Vilka lösningar finns i andra länder? Ja, i USA så har vi fått en ny typ av hushållsform som egentligen är ganska gammal. Tregenerationshushållet, eller att farmor eller mormor flyttar in så att säga. Och det är faktiskt den allra snabbaste växande hushållstypen där. Man skulle kunna tro att det här bara beror på lågkonjunkturen, men det är faktiskt så att redan mellan 2002 och 2007 så var det den snabbaste växande hushållsformen i USA. Om det här kommer att bli en realitet i Sverige eller inte, det är en annan fråga. Men jag har tyvärr lite svårt att tro det. Därför att vi har väldigt självständiga äldre i Sverige med ganska god ekonomi. Och våra barnfamiljer har också ganska god ekonomi. Så därför så finns inte riktigt de ekonomiska incitamenten att göra detta som det finns i USA. Vad man kan se för möjlig utveckling på detta, det är att de nya svenskarna, de har en helt annan inställning till detta med tregenerationsboende, och därför kan man kanske tänka sig att det här kommer växa i de grupperna i Sverige. Stella. Vad betyder tvåan? Att jag ska äta lever för andra gången. Lite ordare än förra gången. För första gången var det superäckligt. Men då trodde jag inte på det, att det skulle bli godare och godare för nästa gång. Gott. Om du vill kan du äta upp. Nej, jag vill inte det. Är du med på experimentet, Jonna, och äter lever också? Ja. Ska du göra allt som Dina gör? Ja. Jonna, skulle du hoppa i en lavaflod om Dina hoppar i lavaflod? Ja. God, den förra gången. Gillar du? Ja. Ja. Jag åt massor med mat som inte jag gillade när jag var barn. Nu har jag jätteproblem att få mina egna barn att göra samma sak. Vad beror det på? Du är alldeles för snäll. Eller rättare sagt, det är en falsk snällhet i den här frågan. Man blandar ihop kravlöshet med snällhet. Vi har hamnat nu i någon slags superdemokrati där allas synpunkter ska tas tillvara, och så känner man sig oerhört elak och som att man inte älskar sina barn om man säger till dem. Men det ingår ju i föräldraskapet att säga till sina barn. Hur kan det vara fel att vara snäll mot sitt barn? Är det det bästa inte, jag kan okay, göra? Vi säger så här, du är inte snäll mot dina barn om du är kravlös. Du tror du är snäll mot barnen. Kravlöshet är ett undvikande beteende. Det är konflikträdsla som jag definierar i det jag kallar för det nationella paniksyndromet. Alltså att man helt enkelt inte vågar ta en konflikt, därför då tror man att barnet inte ska älska en tillbaka, eller att man så här. Snällhet är egentligen men det är att hjälpa dem på ett bra sätt. Det vill säga förbereda barnen för vuxenlivet. Det är föräldrarnas uppgift, inte att dalta med barnen. Varför står man inte ut när barnen inte äter? Så det är en djupt rotad biologisk funktion hos alla föräldrar. Vi sörjer för barns överlevnad. Om de inte äter så överlever de inte. Det är ganska enkel och basic biologi det där. Så när de nobbar oss, och när de har ju inte så mycket makt, eller de har ingen makt i familjen, barnen. Och då blir det så att de använder nejets makt. Om de är störda eller irriterade och arga på föräldrarna, inte känner sig sedda, inte känner sig hörda. Och då kan de sätta igång en konflikt där. Vi fostras ju ganska tidigt in i en industriell matkultur. När vi är riktigt små så får vi välling gjort på pulver, och sen när vi blir lite större så blir det barnmat från barnmatsburkar kanske. Framförallt konsistensen i den typen av mat är ju rätt speciell, som är ganska svår att göra hemma. Så att det är ganska lätt att barn som blivit vana vid konsistens från den typen av industrimat sen spottar ut det som man mosar i egna köket. Nästan alla barn lider i någon utsträckning av det som kallas för neofobi. Man är alltså rädd för nyheter, speciellt relaterat till mat. Det här debuterar i 2-årsåldern och kulminerar vid 3-årsåldern. Då är man jätterädd för ny mat. Det är en överlevnadsreflex som vi har väldigt långt bakifrån. Det skulle skydda oss från att äta potentiellt livsfarliga saker.
Och det har den giftig svamp. Till exempel. Barn har väldigt nära till äckelkänslor av olika slag faktiskt. En liten fettbobba i munnen eller ben i fisken. Och så kan det bli omöjligt att äta vidare. Och de här äckelkänslorna håller på fram till puberteten där de förflyttas till faktiskt ett äckel för föräldrarnas bordskick ofta. Ja. Man tycker det är jätteäckligt. Mamma klunkar för mycket när hon dricker. Mamma kan jag fatta, men inte pappa fattar inte jag. Pappa stönar lite konstigt när han äter och det kan kurra från en mage och så. Och det här har faktiskt en psykologisk förklaring. Det är att man vid puberteten börjar inse att ens föräldrar är inte gudar utan mer vanliga dödliga människor med äckliga inälvor inne i kroppen. Och det blir man super, super irriterad på. Men vad ska jag göra då när mina barn faktiskt inte äter det jag serverar? Ja, alltså om de inte vill äta maten, vad är problemet? De får gå och lägga sig. Det går väl högst 2 måltider så är de ju helt utsvultna. Sakta men säkert så kommer hungern att vara din bästa vän, tror jag. Alltså det som är problemet är att om man då serverar någonting och så vägrar barnet att äta, ja, det är ju det värsta du kan göra, det är att komma med köttbullar vid sidan av eller ge dem mackor. Om du bestämmer vad ni ska äta så är det det som serveras. Mm. Punkt slut. Jag får intrycket att mina barn tycker om saker som är typ beige och bruna, det gillar de. Korv, köttbullar, makaroner, pasta, sånt tycker de om, va? Men saker som är väldigt färgglada, typ apelsiner. Alltså, apelsiner tycker de i och för sig om, men grönsaker alltså, tycker de är broccoli och sådär. Mm. Röd paprika. Korv och köttbullar brukar vara poppis. Det beror på att dels så fostras barn in i industriella smaker via barnmaten som vi börjar ge dem. Dels har det varit evolutionärt belönande att välja livsmedel med mycket fett och protein som korv och köttbullar. Ja, så kroppen har liksom programmerat att mycket fett och protein är liksom ska äta mycket av. Ja, men tänk dig på stenåldern, då äter männen äter först, sen äter kvinnorna, sist får barnen äta det som blir över. Om nu ett barn skulle välja då det minst energirika hela tiden så sorterar ju evolutionen ut sådana individer. Ja. Bort med dem. Kvar blir de här som gillar fett och kött. Som Stenbäck. Jag hör inte det stora bak. Vad sa hon? Här har vi en intressant produkt från Findus. Findus bageri som det heter. Smördeg. Gissa hur mycket smör den innehåller? Hälften, 50%. Lite högt räknat faktiskt. Smörsmaken kommer från ett aromämne och det finns inget smör alls i hela den här produkten. Men vad har man istället då? Det är något fett i... Ja, det är vegetabilisk olja och ett antal tillsatser som ska liksom spela rollen av smör. Mm. Vad äckligt. Ja, alltså extra intressant är att det här är tillåtet. EU har en särskild förordning som säger att smördeg behöver inte innehålla smör överhuvudtaget. Och så har de ett resonemang som är lite svårt att följa men som går ut på att det gör, eftersom inte jordnötssmör heller behöver göra det och inte svampen smörsopp behöver innehålla smör så ska inte heller smördeg behöva göra det. Jag sitter och läser på innehållsdeklarationen på Findus smördeg. Jag hittar inget smör. Är det något fel? Nej, det är det inte. Det ska vara så? Ja, ska det. Det är margarin. Okay. Det är det. Det finns ett undantag i lagstiftningen för det här. Att man får lov att kalla det smördeg trots att det inte ingår smör. Jaha, men varför heter det smördeg om det inte är smör? Vi har inte kommit på något bättre namn och vi har inte haft någon anledning att ändra på det eftersom det också är okej ur lagstiftningssynpunkt. Nu är vi på restaurang. Varför är vi det? Därför är det sista gången. Ja, det är sista gången. Det är final i leverexperimentet. Allvarligt, det är det. Ja, det är det. Men idag, här på restaurangen, då tänker vi oss att du ska... Äta en stor, en hel lever. Ja. En hel lever. Kolla, nu kommer det. Vad tjusigt. Det luktar ägg. Det luktar jättegott om dem. Ja, det luktar jättegott. Nej, sätt fast några i den då. Det är så gott är det. Är det? Mm. Ja. Tyckte du var gott? En till apelsinskiva. De som tittar på det,
De kommer nog tänka att du dricker ganska mycket Coca-Cola varje gång du äter en leverbit. Mm. Alltså, de är lite torra. Ja, men för experimentets skull. Skulle du kunna ta en leverbit utan att dricka jättemycket Coca-Cola? Okej, en. Det är jättetorrt. Så, alltså, jag skakas till då. Då blir jag lite sådär. Får du rysningar? Mm, för det är så torrt. Ja. Ja. Men lite Coca-Cola eller vad? Jag tycker inte riktigt att det är som att du har vant dig. Det är inte som att du gillar lever nu. Eller jo, det tycker du det? Ja, det gör jag. Ja, att du gillar lever nu. Ja. Ja, men i sådana fall kan man väl säga att det blev helt lyckat experimentet. Och sen har det också givit lite hopp tycker jag. För det har ju känts som att man kanske kan påverka lite vad ungar äter. Tror du att man kan vänja sig vid allt? Kanske. Alltså att om man äter hundskit 14 gånger, tror du att man vänjer sig? Nej! Finns det något som skulle kunna få dig att äta hundskit 14 gånger? Nej! Ingenting! Alltså för 10 miljoner? Skulle du göra det för 10 miljoner? Nej! Jag skulle äta hundskit 14 gånger för 10 miljoner. Ja, men alltså sådana där små bitar bara som du har ätit. Sen bara ätit. I've been a miner for a heart of gold. It's these expressions I never give. Men om vi ska sammanfatta lite grann då. Jag tror så här att anledningen till att det är så laddat och äta tillsammans med familjen är för att det är det enda vi gör med familjen nu för tiden. Förr i tiden gjorde vi massa saker med familjen hela dagen. Nu har vi 30 minuter på oss att sitta allihopa tillsammans. Så det gör att det blir väldigt, väldigt laddat, väldigt höga förväntningar och också därför ofta väldigt... ofta ganska dåligt när vi gör det. Mm. Det tror jag. Det var, tror jag eller ej, runt den gemensamma måltiden som människor utvecklade ett språk och faktiskt allt det som vi kallar kultur. Så att något vettigt är det väl att äta tillsammans då. Vi får försöka. Ja, men att man inte tänker att det behöver bli så himla perfekt. För det är lite som med bröllopsdagar, att det blir ju liksom nästan alltid skitdåligt. Ja, nyårsafton med. Allt är okej när det gäller med familjen. Inte dåligt. Riktigt allt, ja, inte allt. Du måste ha en summering. Ja, men det kan inte vara allt är inte okej. Ja, men allt som är lagligt är okej med familjen. Mycket okej kan man säga. Mycket. Tänk så där när det är dåligt hemma, tänk så här. Det är dåligt här hemma också kan du tänka dig. Och så kan du tänka att det är ändå okej att det är lite dåligt hemma. Ja. Det är mitt tips. Är det skönt att bo hemma med morsan när man blir 38 år? Nej, det inte capisco. Understand. Hela familjen samlar och äter tillsammans. Jobbet är kvar på jobbet. Man fortsätter inte att tänka på de sakerna för att det är kvalitetstid för familjen. Här är det mer så här, oh, har du gjort det bra? Okej. Okay. Då är maten klar. Så. Det är det finns en film som heter Saturday Night Fever. I början på den så går John Travolta hem till sin familj. Han jobbar på någon affär vad det är, och så sitter de och käkar middag. Mm. Och det är så levande, det är precis så där, det bara ångar om pastan och i rödvin och de sitter och slåss och slänger mat på varandra. Och det, så tänker man så där, det är den perfekta familjemåltiden. Alltså, den italienska familjemåltiden måste ändå vara liksom, så man vill ha det. Vi har importerat den här bilden, inte från Italien utan från en amerikansk Hollywoodfilm. Och varför den slår an en sträng hos oss på detta sätt, det är ju för att den påminner oss om vi levde faktiskt åt så här roligt för ett antal generationer sedan. Jag träffade en bokförläggare en gång som sa så här: bara du har en bild på Toscana på omslaget så kan du sälja hur många exemplar som helst. Vi svenskar är som tokiga.
i allt som kommer från Italien. Det är pasta förstås, och sen är det så här pecorinos, och i vilken närbutik som helst kan man köpa salame Milano, charcuterie del Canti med någon bild på någon italiensk vingård, mozzarella med italienska flaggan på. Och det här är liksom, det är det mysigaste vi svenskar vet. Alltså mat från Italien. Och varför är vi så besatta av det här? Jag vet inte, men jag tror så här att en anledning skulle kunna vara att vi svenskar är ganska osäkra på vår egen matkultur. Är det här bra eller är det dåligt? Och det problemet har inte italienarna. Toskanarna är helt övertygade om att allt som har med bra mat att göra kommer från Italien. Slavkock åt någon galen kung som bara vill ha pannkaka hela tiden. Man kan säga att det här levergrejen är lite pappa slår tillbaka. Dino! Ja? Kom då! Varsågod och sitt. Du ska äta lever 14 gånger. Vad är det vi tror ska hända då? Då kanske man börjar gilla det. Det är liksom som kroppen har och renar blodet med. Jag vet. Men vill du ha lingonsylt till eller? För det brukar man ha. Varsågod. Men nu är det 13. Precis, du är bara 13 gånger kvar. Precis, bra, smart tänkt. Ja, och när, vi tänker ju att när experimentet är klart, då är målet att Dino ska äta en hel lever. Liksom, det blir det han äter den dagen, lever. Inte hela dagen, men den måltiden. Så då kommer ni få se fortsättningen nu här. Ett exempel på matens starka laddning och betydelse för oss människor är hur vi minns mat som vi har ätit och måltider som vi har ätit. Man kan till exempel tänka på sin första skolgång. Man kommer förmodligen inte ihåg särskilt mycket av själva undervisningen. Men du kan minnas skolmåltider, maträtter som du inte tyckte om och de du tyckte om. Helt enkelt därför att mat skapar så oerhört starka minnen för oss. Ett annat exempel är att du kan minnas långt tillbaka i tiden. Låt oss säga att du är 80-90 år. Så kan du faktiskt minnas måltider som ägde rum för 85 år sedan. Just på grund av att de är så starkt laddade med känslor. Så maten är verkligen ett av våra starkaste uttryck som vi gör som människor. Alltså min erfarenhet av svenska familjen när jag växte upp, det är att man äter när man kommer hem var och en. Och jag tror att man försöker samlas och äta tillsammans. Men inte som vi har gjort i Egypten, då är det annorlunda. Där är det viktigt att du kommer hem och äter. Familjen måltid i Etiopien, det är... Balien, det är liksom matkulturens vagga. Inte för att det spelar någon roll, för en italienare skulle ju aldrig göra något så dumt som att prova mat från ett annat land. Är det från Italien så älskar vi det. Det är gourmetresor med 40-talister som åker buss ner till Toscana. Det är Lady och Lufsen på julafton. Det är Paolo Roberto och hans fastrar. Det är solens mat. Det går nästan inte att slå på tvn idag utan att få se någon gubbe som fyller kör runt Gardasjön och intervjuar någon italiensk tant. Och hon berättar att den här pecorinon, den är lagad på farmors, farmors, farmors recept. Och det hela, det är så genuint och mysigt så vi svenskar nästan bara skiter på oss. Men jag vill bara säga det att jag har varit i Italien. Och ska du intervjua den där tanten så berätta gärna då också att den där ostkärringen, hon är rasist. Alltså på riktigt. Hon hatar invandrare. Hon hejar på när ungdomarna i byn slänger gatsten på nordafrikanska lantarbetare. Hon och hennes kyrkgrupp tycker att tjejer som kan läsa och skriva ska brinna i helvetet. Helt kort, det är alltså en taliban-fascist som har gjort den här osten. Glöm inte det nästa gång ni går och handlar. Problemet med det här bara är att det är så jävla gott. Det är ju en fantastisk matkultur. Så man slits lite där emellan. Stark matkultur hänger ofta samman med stark familjekultur. Ja, men det där tänker jag så här. Att när man säger så att det är så mysigt att farmor och mormor och sånt bor hemma. Det man säger också då att det är ju praktiskt med en husa, för det får man ju automatiskt. Alltså det är lättare att laga mat om man har någon annan som tar hand om ungarna. Eller vice versa liksom. Absolut, du får kalla det vad du vill. Men det var ändå så att vi hade familjekultur och levde med ett sorts storfamiljssystem fram till industrialiseringen i slutet av 1800-talet. Det som skiljer oss från andra starka matkulturer som
Belgien, Iran, Frankrike, Italien och så vidare, det är att de behöll sin familjekultur genom industrialisationen, vilket vi inte gjorde eftersom vi satsade på individualism. Ja, men det här är, det behövs ingen högskoleutbildning för det här, utan du, glasen sköljer du ur det här, sen besticken du sätter in dem i diskmaskinen och brickorna ska bort här, och det som är i den här där nere, det gallret där, det kan ni äta. Det här? Ja. För ingen annan mat. Kan vi inte få äta det som ungarna äter? Året är 2010 och inget är så hett som mat. Aldrig har den äkta råvaran, den genuina matlagningen och den hemlagade maten värderats högre. Nej, inte sedan svältens dagar har svensken pratat om mat, känt för mat och tänkt på mat så mycket som nu. Fast laga mat, det är det ingen som har tid med. Något är brunt i matens Sverige. Och så nu torkar alla sig kring munnen. Ja. Servett. Hej Sverige. Hjärtligt verkligt välkomna till landet brunsås. Idag befinner vi oss i skolbespisningen på Annersta skolan i Huddinge, strax utanför Stockholm. Och idag ska vi prata om att äta med familjen. Men och man kan titta på det även om man inte brukar äta med familjen. Vi tänker att det, antingen så är man en sån som har barn och då tittar man, eller också har man inte barn. För vi kommer också ta upp varför folk som har familj, varför de blir så klagiga och tråkiga och varför de är så hopplösa att försöka äta med. Alltså man kan titta även om man hatar barn. Ja. Säg, vore det inte trevligare om middagarna i svenska barnfamiljer var lite mer som i Italien? Ni vet, stimmiga och matglada, med mormor vid kastrullen av barn som äter sina grönsaker. Stämmer den bilden förresten? Eller har italienarna precis samma problem som vi? Med tid som inte räcker till för matlagning. Och barn som ändå bara äter korven och köttbullarna som vi tvingas steka upp vid sidan av vuxenmaten. Har svenska barnfamiljer extra svårt att få måltiden att fungera? Varför ger vi upp och låter barnen bestämma? Och hur skulle vi vilja ha det istället? Sitt rätt upp och ät så att du blir stark. Ett problem som många småbarnsföräldrar håller på med, det är det här med att de lagar många maträtter varje gång det är mat. Alltså, Schyffert gör ju det. Det här är ju liksom ett gränsdragarproblem och det blir ju aldrig tydligare än när man alla är hungriga, det är lågt blodsocker. För jag står ibland och gör fyra maträtter, en vegetarisk till min fru, jag vill ha oxfilé och sen vill en unge ha makaroner och en annan vill ha någon grej från igår. Så då kan jag stå och göra det. Och det är det jag gör också, att jag suddar ut mig själv, alltså som förälder. Jag måste också sätta gränser. Du är ju ingen restaurang. Min idé om en lyckad måltid, det är ju när mitt barn som aldrig äter någon gång emellanåt äter någonting. För det mesta så äter han inte och säger istället att maten är äcklig. Och jag tar då oerhört illa vid mig eftersom på något sätt är ju min matlagning, det är ett förkroppsligande av mig själv. Så när han säger att min mat är äcklig så är ju jag då lite äcklig. Man vill ju säga någon slags nazistisk linje där man säger att det blir en maträtt. Men då tänker man på att Hitler var ju vegetarian själv, så det måste ju varit minst två. Men samtidigt så kan jag känna så här, det här är fel, vi är på väg mot... Det är det här som gör att samhället har ballat ur, att vi lagar så många maträtter till barnen. Det är så få maträtter som jag kan servera hemma och det som alla äter av. Så då har jag hört om ett experiment som är hur man kan få ungar att börja äta ny mat. Då var det så att om man ger ett barn en ny maträtt så tar det 14 gånger för barnet att vänja sig vid den här maträtten. Och vi ska göra det experimentet här med min sexåring. Dino heter han. Så då har jag lever här. Jag äter lever inte så jätteofta själv. Men det är mer att jag vill ha den här känslan av att det är jag som bestämmer. Ska jag ta kommandot lite över maten hemma? Så att det inte är som att man lever liksom som någon slags...